Hur man då ska komma till rätta med problemen i då landets största shoppingcenter splittrar politikerna. Moderaternas Jonas Ransgård säger att det nästan har blivit en arbetsförmedling för brott när så många ungdomar utan en trygg punkt samlas i Nordstan. Oppositionen har tidigare lämnat in förslag om att Nordstan ska stängas tidigare på kvällarna i samband med att butikerna stänger klockan åtta. Men de har då blivit neröstade i byggnadsnämnden av den rödgröna majoriteten. Socialdemokraternas Marina Johansson är ordförande i social resursnämnd och anser att Moderaterna kapitulerar inför brottsligheten när de vill stänga ett offentligt rum. Ska de stänga Avenyn också? Säger då Marina Johansson.